Man kan kalla det för en fiskväg men den är ju till för och dimensionerad för egentligen allt djurliv som kan tänkas vilja vandra i nedre här då. Så alltifrån fåglar, fiskar till och, och däggdjur kan, kan använda den här faunapassagen. Då. Hedströmmen överhuvudtaget har väldigt höga naturvärden. Kommer du längre upp i det här vattensystemet så finns det flodpärlmussla och öring och sådana arter som är... är en hotad art. Längre ner i vattensystemet så är det ju till exempel asp, en tydlig målart som är också en rödlistad fiskart och betraktas som hotad.